Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting sjukt roligt och det är att vi ska testa massa Viva La Diva smink. Viva La Diva är ett ganska billigt svenskt märke. Och jag, när jag var i Stockholm så var jag på Hanna Liska PR och det är helt enkelt Viva La Divas PR-firma. Och då fick jag välja massa grejer som jag ville testa. Och nu är jag äntligen frisk nog att jag känner att jag är tillbaka lite på min vanliga liksom rutin. Och nu är jag så taggad på att testa allt detta sminket. Jag kommer inte testa riktigt allt idag utan jag kommer spara lite till andra videor. Men det jag tänker testa är bland annat det här. Det här är Diva Brows. Där är alltså en palett med massa brynfärger. Sedan har jag också en annan brynprodukt som jag kanske använder. Jag får se hur det känns. Det här är Viva La Divas Eyebrow Fine Liner. Och det är som en liten penna som man kan måla strån med liksom. Jag har en liten blush duo som jag är supertaggad på. Jag har hört flera av mina sminkintresserade vänner att de älskar denna. Sedan är det den som jag är mest taggad på. Det här är High Impact Formula Color Bomb Eyeshadow Collection. Och den här kan jag inte ens vänta med att visa er. Den här är så jävla fin. Alltså wow, den här har jag varit sugen på. Ska bara komma in i förpackningen. Så himla länge. Och nu är jag så glad att jag äntligen äger denna. Så det här är den vi ska fokusera på idag. Och ni kommer strax få se varför. Och det är helt enkelt så här ser den ut. Den har lite såhär velour, ni vet. Typ tänk Anastasias förpackningar. Och sen ser den ut så här inuti. Oh. Så här. Alltså, hur drömmig. Det är helt klart mest matta den här. Lite skimrig men mest matta. Och den här ska vi använda idag. I alla fall till fokus, eller liksom fokus då. Sedan har jag fått deras glitterbombpalett. Jag har också fått deras Wet and Dry High Impact Formula Metallic Eyeshadows och Liner. Sedan har jag också fått den här gigantiska som också är lite så här velour. Det här är Inked Eyeshadow så den ser ut så här. Också färgglad och härlig. Viva La Diva har ju också lite mer neutrala paletter. Men jag sa det att det är inte riktigt min grej. Så no need liksom. Utöver det så valde jag också tre av de här. Det här är deras liquid lipstick. Det är en svart, en blå och en typ men ljusrosa eller vad man ska säga. Och det är licorice, blueberry och chocolate mint. Det är så, chocolate mint ja. Så de är jag också taggad på. Jag tog också ett vanligt läppstift ifall att liquid lipstick sen, alltså jag har ju eksem runt munnen. Det är inte alltid liquid lipstick funkar. Just nu har jag lite, alltså ni ser, jag har en liten halvdålig period. Så beroende på hur jag känner mig om en liten stund så kanske jag får testa det här. Och det här är en härlig nude bara. Jag tror att den är ganska ljus. Sedan har jag en brush eyeliner pen. Som är helt enkelt deras eyelinerpenna. Och sedan har jag också två glitter eyeliner. Det är som sagt inte säkert att jag kommer använda riktigt allting. Jag kommer i alla fall använda för att fokusera på ögonskuggorna och ögonbrynen idag. Och så givetvis kommer vi slänga på lite grejer på ögonen. Lite eyeliner kanske, lite glitter eyeliner, beror lite på vad jag gör. Så jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Och nu tänker jag helt enkelt att vi zoomar in lite och kör igång. Okej, så det första som vi ska använda då är det här. Det här är Diva Brows Collection. Och det här är helt enkelt en palett med brynskuggor och, nu ska vi se. Och lite annat som vi, nu ska vi se om jag får upp det här, ni vet. Det här med att få upp förpackningar. Med lite brynskuggor framförallt och sen lite andra grejer. Jag tycker att jag ser någon stencil och lite. Jag gillar ju det här med animal prints alltså. I'm all about that. Oj, plasten bort. Okej, så här är det alltså en liten pincett. Det är en liten borste. Den ser ganska check ut faktiskt. Lite sådana här stenciler. Fyra stycken färger, en highlighter och ett brow shaping wax. Jag kommer framförallt att använda kanske några av skuggorna. Prinsetten kommer jag säkert använda sen. Alltså, det är bara nice. Men det finns i alla fall en ganska bra range. Och jag tänker helt enkelt att vi kör igång med det här. Och jag kommer använda en borste som jag är bekväm med. Och det här är Anastasia, det syns inte ens längre på den. Anastasia nummer 12, det är min absoluta favorit. Och sen tänker jag kanske att vi kommer gå in med den här eyebrow line linern sen. Vi kan plocka ut den och se hur den känns. Det här är alltså eyebrow fine liner. Create more brows, long lasting. Och jag har den här, jag vet inte om den fanns i flera färger. Men det är i alla fall 14 sombra. Nu ska vi se. Okej, inte så jättepigmenterad. Vi får se, kanske, den kanske är lite för ljus för mina bryn. Men jag kommer i alla fall börja med färgen Coco, som är den mörkaste, tror jag. Oj, ganska pudriga skuggor. Man får vara lite försiktig.
Väldigt pigmenterad, det gillar jag. Ni vet att jag gillar att göra brynen först, det betyder inte att det är rätt eller fel, utan jag gillar att göra brynen först, gör det du i den ordningen som du känner dig bekväm med. Väldigt pigmenterad skugga, väldigt fin färg på mig, den är liksom väldigt mörk men inte riktigt svart. Den påminner mig ganska mycket om Ebony ifrån Anastasia Beverly Hills, om det är så att ni vet vilken det är. När jag börjar känna mig ganska nöjd med färgen, då tar jag faktiskt min spoolie och trycker bara lite grann i vaxet. Alltså jag plockar upp lite grann på spoolien bara. Och så börjar jag ungefär i mitten av mina bryn och trycker in vaxet i brynet helt enkelt. En del lägger vaxet först för att ha någonting att fästa pudret i, en del blandar ihop skuggan och pudret. Jag tycker att när man har ett hårdvax så här, då tycker jag att det här är lättaste metoden. För att jag tycker att pudret blir väldigt lätt flammigt om jag lägger, vad ska man säga, om jag lägger alltså vaxet först och sen pudret. Men det gör man precis som man känner och vill, man får testa sig fram helt enkelt vad som funkar. Om det är så att man använder en sån här stencil som är här i, framförallt kanske i början då för att lära sig lite mer. Då rekommenderar jag att lägga vaxet först, sen stencilen och sen pudret, liksom för att fästa det. Det ser jättebra ut tycker jag. Jag kommer borsta igenom dem lite bara och sen gör jag nästa bryn. Så, jag har klart båda ögonbrynen, jag har också satt lite bas på mina ögonlock för vi ska strax gå vidare till ögonskuggan. Men jag är jättenöjd med mina bryn, jag tycker att de är jättefina. Jag glömmer konstant bort hur mycket jag tycker om att använda pulerprodukter i bryn. Det gör jag jämt på kunder, när jag sminkar andra människor alltså, men sällan på mig själv, men jag tycker verkligen om det. Men jag tänkte att vi skulle testa den här Eyebrow Liner Finer. Och som sagt, jag tror att den är lite för ljus för mig, jag får nog hålla den här. Den är lite för ljus, men jag tänkte att jag skulle... Ja, det är den nog tyvärr. Synd, jag kan inte säga så mycket om den, jag får testa den på någon av mina vänner. När de kommer hit snart, men tyvärr så är den lite för ljus för mig. Så det var ju synd, men jag tycker om sådana typer av produkter, jag använder den från MAC annars som jag tycker är kanonen, jag vill ha lite mer buskiga brun typ. Men, ögonbrynsgrejen, kanonbra, ett puder är ett puder, speciellt till ögonbrynen. Men jag tycker att de gjorde ett jättebra jobb, det var lätt att jobba med, vaxet var fint, kittet är sött, inte en dyr prislapp, kanonbra. Nästa grej nu då är ögonskugga och jag tänker som sagt att vi fokuserar på den här. Det här är alltså Color Bomb Eyeshadow och det här är en av de färglösaste paletterna alltså. Fy fan vad fin den är. Jag har inte tänkt riktigt vad jag ska göra men det märker vi väl. Jag är lite sugen på de här gröna och blåa fast samtidigt är de rosa väldigt fina. Vi får se vad det blir utav att helt enkelt. Jag har som sagt satt ögonskuggsbas och det är P. Louise Base och det är i färgen 0,5 som är ganska ljus som ni ser. Och jag tror att jag börjar med den här som heter Happy Mood som är ganska neongrön. Okej. Väldigt fin pigmentering, tänk på att jag har en kladdig bas också, det spelar jätteroll. Men jag gillar inte riktigt den där borsten, jag ska ta någonting annat. Jag tar den här istället, det här är Linda Hallberg 303, den gillar jag mycket. Superfin grön färg, ganska pudrig, men plockar upp fint på borsten. Super tjusigt tycker jag. Sedan går jag in med... Jag går in med Crystal Clear här nere. Också superfin. Och tar en lite större Linda Hallberg, det här är 304. Och går in lite med den där gröna igen, så ska vi se hur den bländar då. Alltså den bländar förvånansvärt fint alltså. I'm impressed. Jag tar den här, det här är Zoevas Lux Soft Crease. Tar lite ut av den blåa på penseln så att det inte blir för torrt liksom. Lite svårare att blända tycker jag än den gröna. Jag tar den lilla igen som jag hade förut, Linda Hallberg 303. Jag ska se om jag kan gå över precis kanten så att det blir lite finare. Bra.
De är väldigt fina att bygga upp tycker jag. De lägger sig väldigt fint uppe på varandra. Så nu har jag kommit i fatt med båda ögonen och nu ska jag skära ut creaset. Jag tänker som sagt att vi gör ett cut crease i vanlig ordning. Varför förstöra ett vinnande koncept? Och jag använder bara en concealer där och inte Viva La Diva, det är Colourpop. Och det är bara för att jag har ingen concealer från Viva La Diva. Jag har testat någon men jag har ingen kvar tyvärr. Jag tar Linda Hallberg 305 och målar lite på min lampa, såg jag nu, amazing. Så tar jag 305 och skär ut creaset. Nu har jag skärt ut båda creasen och jag har som sagt bara använt två skuggor hittills. Men nu tänker jag att jag ska använda några av de lite mer skimriga. Den här gröna skimriga kanske, ska vi swatcha den? Ska vi se. Inte super impressive. Den här gula funderar på om jag ska använda i mitt inner corner. Den var lite finare. De skimriga verkar inte super skimriga. Frågan är om vi ska ta skimmer ifrån en annan av paletterna. Jag tror vi hoppar glittret. Men den här då, metallic. Ska vi se. Den här har ju precis det vi söker. Skimriga skuggor. Så jag tror att vi tar den här gröna. Ska vi se. Och kanske den här blåa. Ska vi se. De ser okej ut tycker jag. Det står ju dock wet and dry high impact formula. Frågan är om vi ska ta lite setting spray på. Jag packar på borsten först. Mycket bättre. Ooh, det är en jättefin färg tycker jag. Superfin färg. Inte superlätt att jobba med, lite fnasig, men resultatet är väldigt, väldigt fint på ögat. Så därför så får du liksom godkänt. Nu tar vi den här blåa då. Jag testade den precis som nyss, först torr. Den var bättre första anblicken än vad den gröna var. Jag tyckte mycket bättre om de matta skuggorna som jag använde förut. De här skimriga eller metalliska är inte speciellt metalliska om jag ska vara ärlig. Men resultatet i sig blir ganska fint. Jag ska göra det andra ögat också givetvis. Och då kanske jag bildar mig lite mer åsikt, det får jag se. Men eftersom vi ändå då ska slippa spola fram och tillbaka. Så tänkte jag att jag skulle testa en sån här liten eyeliner då. Och det här är deras crystal eyeliner. Och jag vet inte om jag hade tänkt av den här egentligen. Men jag tänker att det kanske kan jazz it up a little bit. Så jag tänker att jag lägger denna alltså på själva kattet liksom. Liten och bra borste. Jättefin färg. Jag är osäker på om Viva La Diva hade fler av den här färg eller av de här. Jag har ju två. Det är en guldig och den här lite mer gröna. Och har de fler så kommer jag köpa fler. Oj vad fint, bra jobbat. Jättepigmenterade, superglittriga, liten applikator, superbra på alla sätt och vis. Jag ska också, eller jag hade tänkt att jag skulle lägga en eyeliner också, alltså en svart eyeliner, men frågan är om det blir lite overkill. Vet ni vad, jag sparar den svarta eyelinerpennan till en annan testarvideo bara där jag behöver en eyeliner. Jag har ganska många eyeliners öppna också nu, eftersom jag har testat ganska många nya på sistone. Men wow vad fint det här blir. Jag gör båda ögonen, eller det här likadant. Och sen ska jag sätta på ett par fransar. Och sen ska vi fortsätta prata. Jag har ju som sagt läppprodukter, blush och lite annat. Jag kommer också att lägga på mig foundation och sådär. För att det har jag ju ingen från Viva La Diva. Så då kör jag. Okej, så nu har jag sett på ett par fransar. Det är stylen Octavia ifrån... Lia Hanna Lashes, eller Lia Hanna Cosmetics. Och sedan har jag tagit på foundation och då har jag blandat dessa två. Det här är Max Pro Longwear Nourishing Waterproof Foundation och Luminous Matte Control Oil Free Foundation som båda är slut när som helst. Sedan har jag också tagit Revolutions Conceal och Define och Born This Way huvudet ifrån Too Faced. Och just den här med Wet n Wild Primer i längst ner. Hur som helst, nu kör vi igång tycker jag igen. Och det jag tänker först är att vi gör klart ögonen. Och jag tänkte ta den här gula typ i mina inner corner. Och sedan kommer jag bara lägga den blåa och den gröna under ögat. Eller kanske blir bara den blåa. Får se lite hur det ser ut. Så jag tar något här först då. Nu är ögonlucken klar. Jag tycker att det blev jättebra. Och jag måste säga att jag tycker verkligen om de matta i den här.
De är lika bra kvalitet som andra i den här prisklassen. Superfint, ser jättemycket fram emot att leka med den mer. De metalliska är sådär, de är okej. Jag vill bara köpa en billig palett med många färger, så är det inte ett dumt val. Men det finns absolut, absolut tyvärr bättre. Eller tyvärr, men det finns bättre. Bryngrejen, jättebra. Det är där vi är ju. Jag har lagt på lite bronzer också, men inget rouge och ingen highlighter. Men jag tänker att vi börjar med rouge, för det är det jag har från Viva La Diva. Och jag har här då alltså Miss Blossoms Blush Orgy. Och den ser ut så här. Ser skit fin ut. Och jag har bara hört bra saker om den här. Nu ska vi se. Så jag kommer att använda den här som är mer kall, eftersom jag har blått och så på ögonen. Och jag kommer ta samma borste som jag använde till bronsen. Och det här är Sandstones Powder Vegan. Nu ska vi se. De här ser också lite pudriga och väldigt skimriga. Jättefin, bländad ut kanonbra. Men inte så skimrig tror jag. I like it. Alltså hur mycket kan man säga om ett rouge första gången? Den är pigmenterad men inte superpigmenterad, vilket jag tror att många tycker är sköna. Den var lätt att blanda ut, den gav en fin färg och känns jättebra. Så den får verkligen en tumme upp för mig. Vad är nu kvar då? Det är läppar och jag har ju som sagt tre av de här liquid lipsticken. Jag hade gärna velat testa den svarta eller den blåa, men jag tror ändå att vi ska testa den här Velvet Matte Lip Tint i Chocolate Mint. Eller ska jag spara dem? Ska jag använda läppstiftet? Jag tror jag testar det här först kanske. Det här är alltså Viva La Divas Summer Queen New Formula. Oj då. Var lite ljus på mig. Eller mycket ljus på mig. Det här får jag använda som ett blandat. Alltså en bland läppstift, men alltså den känns väldigt, väldigt skön. Den ser också formulamässigt ut väldigt bra. Men jag kan inte ha den här på mig till det här, som ni kanske förstår om ni tittar på mig nu. Jag tar det här då som är lite mer rosa. Oh, det är nästan lite mer mauve. Den här gillar jag tror jag. Luktar mint, den heter ju också Chocolate Mint, så vi testar den här. Mm, den här färgen gillade jag verkligen. Superfin färg, lätt formula, känns knappt på läpparna än så länge. Och superpigmenterad på alla sätt och vis. Men vet ni vad, låt det torka ner, jag zoomar ut det lite. Och sen så ska vi prata om alla de här grejerna. Och jag ska plocka fram en highlighter. Och jag vet om att jag har en Viva La Diva highlighter. Så jag plockar fram den och så kan vi använda den också. Det jag kan säga om det här läppstiftet är att det känns inte så mycket. Men om jag smackar för mycket så här, så ser ni att den är lite tacky, alltså den är inte helt slät. Och det kan vara lite större, men jag tror, det känns redan som att det är lite bättre. Så jag tror att när den får kanske 5-10 minuter på sig till att torka ner, så tror jag att det hade blivit väldigt bra. Färgen är jättefin och det var som sagt, vad sa jag nu då? Chocolate mint. Super super fin. Men jag tänkte då som sagt att vi skulle använda en highlighter då givetvis. Och jag har faktiskt den här från Viva La Diva. Highlighter Pink Silver. This Duo Highlighter will make you shine like a star. Och den här har jag använt förut. Jag har gjort en Viva La Diva video på min kanal för ganska länge sedan. Den ser ut så här. Jag minns, jag har inte använt den här på jättelänge. Jag minns att jag tycker om den, men jag älskar den inte. Nej just det, nu vet jag. Den är lite pudrig i den. Så det som jag absolut tyckte bäst om är Brow Kittet. Superfint, kommer absolut använda igen. Colorbomb paletten, super super fin. Det blåa här är jättefint. Men det som jag är mest taggad på av allt det här är ändå glitter eyeliner. Så om de har fler färger, då vill jag ha fler färger. Så super super fina. Det som känns lite som en miss även metallic-paletten möjligtvis. Alltså jag tycker återigen Viva La Diva är ett väldigt väldigt billigt och lättillgängligt märke. Och då kan jag vara okej med lite sämre kvalitet. Men bara till en gräns. Liquid lipsticket känns väldigt väldigt skönt. Bekvämt. Inte ett dugg kladdigt. Och så. Lite tråkigt att den här brynprodukten inte var mörk nog. Och jag vet som sagt inte om de inte hade en mörkare. Eller om jag alltså bara tog fel. Förstår du vad jag menar? Så det är allting. Eyelinerpennan tar vi en annan gång. Det svarta läppstiftet lovar jag också kommer någon gång i framtiden. Hoppas att ni tyckte om det här att testa Viva La Diva. Är det någonting mer ni vill se? Vill ni se någonting med de andra paletterna? Jag har ju två som jag inte har rört än. Och det gör jag givetvis jättegärna. Så är ni taggade på det? Glöm inte bort att ge tummen upp om jag ska testa mer Viva La Diva. Tack så mycket för att du var här. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!